Sylla 21, giver en røde rem, der slæder regn alt af niveau. Mik, at det så sådan er lund. Du lurer romani tut. Og går du ind i sådan et kærlighed dog. Man kan aldrig gå galt med sort, prøver jeg at sige. København er lige allerede bukket af hjemme ude om Nittløbo. Roskilde lige så meget lurer et shop i Lærløbø. Så jeg kan sagt, at det var en meget fælles, jeg har også nødt til det. Bingwata fram nu la ram dami go bingwata fram bingwata sin ram han jo lu ta we ay am oya ki la sek shop al ta yan ngin no se so lu ta man kom ni la pat lu na ko dak ullu ke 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 le pa espresso house mu de mo so ya te la bu ni ko pere paradis i simingen sikotop paradis. Fil simo da lena lam me rette. Ja, ma strand ni lena lok put. Si lu nuen nok pasakem. Kan nei nok am nong mot. Ki kan asam mo kasa im bamut. Mamma när jag till och ut. Kunna åttat. Engelsat kommer jag till och med när jag går till och ut. Vi är i dag 22 kekken i lycka. Det är så här på engelsen. Engelsar inte mig gå för bästa rejäl i natt är så vackert. Men jag har sin kringar med och Ullammut tässä. Ullammut tässä. Ullammut tässä. Ullammut tässä. Ullammut tässä.